Hej! Det är läkare Sofia och ni lyssnar på tre tips för att ta hand om er tandhälsa. Tandhälsa är en viktig del av vår övergripande hälsa och välbefinnande. Att ta hand om våra tänder och munhälsa är avgörande för att undvika tandproblem och sjukdomar som kan påverka vår livskvalitet. Här är tre viktiga tips för att ta hand om din tandhälsa. 1. Borsta tänderna ordentligt och regelbundet. En av de viktigaste saker du kan göra för att ta hand om din tandhälsa är att borsta tänderna ordentligt och regelbundet. Det är viktigt att borsta tänderna minst två gånger om dagen, morgon och kväll, med en kräm. Borsta i minst två minuter varje gång och se till att du når alla ytor av dina tänder, inklusive baksidan av tänderna och tandköttet. Det är också viktigt att byta ut din tandborste var tredje månad eller efter en sjukdom för att undvika bakterier som kan leda till tandinfektioner. 2. Använd tandtråd och magskölj. Att bara borsta tänderna är inte tillräckligt för att ta bort all plack och matrester från mellan tänderna. Det är därför viktigt att använda tandtråd dagligen för att rengöra mellan tänderna och undvika plackuppbyggnad. Munskölj kan också vara en bra komplettering för att nå områden som är svåra att nå med tandborsten. Välj en magskölj med flor för extra skydd mot karies. 3. Begränsa intaget av socker och syra En av de främsta orsakerna till tandproblem är intaget av socker och syra. Socker och syra bidrar till att bryta ner tandens emalj och orsakar karies och hålighet. Det är därför viktigt att begränsa intaget av dessa livsmedel och drycker, särskilt mellan måltiderna. Om du äter något som innehåller socker eller syra, se till att skölja munnen med vatten efteråt för att minska effekterna på tänderna. Utöver dessa tre tips är det också viktigt att regelbundet besöka tandläkaren för kontroller och professionell rengöring. Tandläkaren kan upptäcka eventuella problem i ett tidigt skede och förebygga tandproblem innan de blir allvarliga. Det finns också andra saker du kan göra för att förbättra din tandhälsa, som att undvika att röka och använda tandkräm med fluor. Att äta en balanserad kost med mycket frukt och grönsaker kan också bidra till att stärka tänderna och förbättra din munhälsa. Sammanfattningsvis är det viktigt att ta hand om vår tandhälsa genom att borsta tänderna ordentligt och regelbundet, använda tandtråd och munskölj samt begränsa intaget av socker och syra. Genom att följa dessa tips och regelbundet besöka tandläkaren kan vi hålla våra tänder starka och friska, vilket i sin tur bidrar till vår övergripande hälsa och välbefinnande. Lycka till!